du fortsätta äta sill och strömming till våra svenska högtider, då måste du rösta i EU-valet för att politiken ska reagera. Regeringen gör just nu ingenting för att rädda fisket i Östersjön. Man tittar på när bestånden är på randen till kollaps. Vi måste agera för att stoppa det storskaliga trålfisket i Östersjön och rädda de småskaliga näringarna som fiskar till dig och mig. Så rösta på Centerpartiet i EU-valet senast den 9 juni.